Jag tog den vanliga vägen uppe i skogen. Ja, inte alltid jag går här, men ibland går jag här. Och det är en brant uppförsbacke här och kanske inte var helt rätt väg idag faktiskt. 8:45 gick jag upp i morse. Fixa till mig lite grann och så toabestyr. Och så brukar jag göra kaffet så det är färdigt och bara trycka på knappen. Och så kan jag kolla på termometern som hänger på utsidan. 26 grader. Innan klockan är 9 på morgonen. Förstår ni? Ja, oj vad mörkt det blir. Det är varmt. Det är jättevarmt. Det är lite märkligt när man går ut på morgonen och det bara slår emot en. Igår kväll så var det 18-19 grader. Och nu liksom på morgonen bara bang och så är det fuktigt också. Det är jättefuktigt. Men det är väl bara att vara glad för att det är fint väder. Även om det är lite översta lagret. Det lär ju bli över 30 grader idag. Men om det är 26 grader innan klockan 9 på morgonen så kan man ju tänka sig. Så testa en ny öl idag. Den heter Derbyshire. Eller Derbyshire, ja. Strong Ale. 6%. Det är inte tisdag idag. Men det är söndag. Jag tänkte ju sammanfatta lite grann om sånt som har hänt då. Är ju tanken. När det är tisdagstankar. Jag pratar lite om ditten och datten. Måste inte vara en sammanfattning av vad som har hänt i veckan. Men ja, lite av varje. Det som egentligen var tanken från början, det var ju att den här liksom tisdagstankar, det skulle vara typ 10-15 minuter. Men jag måste säga att det har en tendens att dra iväg emellan och jag har svårt för att hålla mig till 10 minuter kan jag säga. Det är inte mycket man får med då när man ska köta sig här. Vad god den var. Den var knäckig. Älskling, det var väldigt god öl jag fick av dig. Det var nästan lite julig smak på den. Att jag tog den nu, det är för att det är så varmt. Man pratar ju lätt om vädret, alltså det gör jag ju nästan alltid. Men idag är det, jag vet inte vad det är nu, någonstans mellan 26 och 30 grader. Och jag har satt mig i skuggan. Det är lite mulet. Det känns som att det kan bli åska när som helst. Jag tänkte jag skulle tipsa om en YouTube-kanal direkt här nu. Min tanke är att försöka få med en bra YouTube-kanal man kan titta på varje tisdag. Alltså jag ska ta med det varje tisdag. Jag kom över en kanal här som heter Ben Kilner. Jag har skrivit med ett L, jag är inte säker. Ben Kilner. Abounded 100-year-old workshop renovation. 2 års timelapse är det. Kolla det på YouTube. Alltså det finns ingenting som är så tillfredsställande och rogivande som när någon renoverar någonting under lång tid fast man har dragit ihop det till en timelapse på kanske 30-40 minuter. Det är så jävla kul tycker jag och ja, det är något speciellt med det. Det kan vara en båt, det kan vara ett hus, det kan vara vad som helst egentligen. Men något som man har jobbat med väldigt, väldigt länge och så får man se det på en kort snutt så här. Ja, det är någonting, det är tillfredsställande tycker jag i alla fall. Och det är en 2 års timelapse. Kolla på det. Jag har fler intressanta kanaler men det är ju det om man gillar att kolla på YouTube så man har ofta en genre man tycker om och till slut så känns det som att man har liksom sett allt som finns där. Så kan man få tips tycker jag det är skitbra på olika bra kanaler i den genre man själv gillar så att säga. Det är inte säkert att alla gillar det jag gillar men jag berättar ju lite om dem jag tittar på då. Jo, det var en grej jag tänkte på igår som jag tyckte, jag reagerade så pass mycket på det trodde jag inte men när jag var på Willys och skulle betala i kassan så stod en äldre herre framför mig och började plocka upp kontanta medel. Och jag slogs av att herregud, jag har inte använt kontanta medel på flera år här i Sverige.
Vi tog ut euro när vi var ute och reste nu. Men här hemma, jag vet fan inte hur sedlarna ser ut än. Jag vet faktiskt inte hur sedlarna ser ut. Så när han stod där och plockade fram, jag tror det var 50-lapp. Eller om det var 100-lapp och 20-lappar. Och alla kolla, fasen hur ser pengarna ut. Det är ju, man har lyckats med det man en gång tänkte att man ska ha ett kontantlöst samhälle här i Sverige. Nu har man insett att fan, det var kanske inte så bra för Putin får för sig att stänga ner systemet för oss, och så blir det ju genast lite problematiskt när vi inte har några kontanter att handla med, utan det ska skötas digital väg och det fungerar inte. Så vi får väl se vad det blir med den kontanta eller med den digitala betalningen och den vägen framöver. Man vill ju numera att man ska ta ut mera kontanter och jobba på. Jag tänkte jag skulle ge ett tips på en ställplats. Jag har inte varit där. Carola har varit där. Det var hon som nämnde det för mig. Det är Gävle segelbåtssällskap eller segelsällskap kanske det heter. De har en ställplats och jag tror det var från 200 kronor vid vattnet då, eller vid havet. Så att det kan vara ett tips för er som reser i närheten och kolla på. Den ska tydligen vara rätt så fin. Vad har jag mer gjort i veckan? Jag satt faktiskt och rensade ogräs i uppfarten där vi kör upp med bilarna, för det hade börjat växa så in i helsike. Och det är också någonting som är tillfredsställande när man drar upp så här små grästover så, och allting kommer med upp ur jorden. Det känns jävla gott när man får med sig alltihopa. Men det kan ju vara rätt så jobbigt när det är en hel plan med sånt. Men jag satte mig och jobbade med det och fick röjt upp rätt så mycket faktiskt. Och när man sen reser sig upp och är färdig och ser resultatet, det är tillfredsställande. Det är jävligt tillfredsställande. Sånt tycker jag är skönt när man får gjort nytta på det viset. Och vårat grönsaksland, det växer något så enormt så att vi får till och med rensa där emellanåt, för det växer över kanterna. Det blir stort som fasen. Ja, vårat grönsaksland har frodats en tid nu. Vi har klippt jättemycket här på. Och fasen vad god den här salladen blir. Alltså, det ska ju vara hemmagjord sallad, vill jag på att säga, för då blir den fasen med godast. Den här dillen är helt otroligt god. Fantastiskt. Och persiljan också. Den här kanske kan bli lite större i och för sig, men den är jättegod den också. Mitt lilla växthus som jag grejer med. Jag har ju 2 tomatplantor där. Och så en chiliplanta. Och så är det mynta. Här har ju hänt en del alltså. Det har ju växt som fasen. Den här är på väg upp i taket nu. Och det är mycket blommor på. Och här kommer faktiskt en liten tomat där nere. Ser ni den? En söt liten tomat. Det är många blommor på. Där är en till, ser jag bakom där. Och på den här inne är det ju också jättemycket blommor. Myntan är hur god som helst. Den har vi använt lite grann. Det är jättebra smak på den. Och så kommer det små chilifrukter där. Den är ju seg tycker jag. Jag tycker den tar jävla tid, men det gör kanske det. Jag kan inte detta. Sen verkar det som det har börjat växa en basilika här helt av sig själv. Härligt. Ska bli skön när det blir röda tomater. Kanske får klippa av den här lite, för den växer ju upp. Myntan har vi provat och den är så stark och god alltså. Så grova blad, jag gillar det som fasen. Vi hade ju, när jag hade en bar i Spanien, så hade vi en grönsakssäljare på gatan bara en bit bort. Och han hade den perfekta myntan. Ja, den var så grov och så mycket smak i, som jag köpte för att ha till mojito och lite sådana där olika drinkar där det var mynta i då. Och den här är faktiskt snudd på lika bra, den här myntan som vi har fått där inne. Så den är perfekt till att göra drink. Carola sa häromdagen, ska vi ta och göra ravioli? Och det tyckte jag lät som en jäkla bra idé. För några år sedan så åt jag en ravioli på krabba som var så jäkla god. Och så sa Carola, vi kan göra en kräftravioli med kräftsås.
Och jag hjälpte till lite där. Så, och det var faktiskt roligt. Jag har aldrig gjort själva pastan själv någon gång. Så vi gjorde pastan själv med durumvete. Och så hade Carola gjort innehållet för raviolin. Och så hade hon gjort en riktigt god sås som var baserad på kräftor då. Med saften av kräftstjärtarna då och sådär. Ja, men, och vitvin och lite fräst finhackad lök och så vidare. Och det blev jättebra. Och det var som Carola sa, om man inte gör pasta emellanåt så man håller igång det där så är det lite krångligt, lite svårt. Och vi lyckades inte till 100 men det blev jättegott. Vi ska ha det som blir över nu ska vi ha till lunch idag hoppas jag, eller ja, förrätt tror jag. Nu ska jag tvätta händerna för att de är smutsiga. Nu ska vi ta hand om raviolierna. Vet du hur man ställer in den här nu då? Man får ju se vad man tycker själv och sen vi har den på grövsta först. När du gjorde den här degen, var det för x antal måltider eller vad? Ja, jag tror det kanske var 3 portioner. Jag måste ta bort det. Nu glömde jag nästan att ta vatten. Nu hade du fått öppna den igen. Nej. Och så ska man försöka få ut luften här också. Så att den inte skjuter hål när man kokar den. Det ska bli så spännande att äta det här sen. Missar du någonting? En sak ska man ju ha klart för sig när man gör egen spaghetti eller vad man nu vill kalla det, så det görs inte så om man säger. Jag är jättenyfiken på hur det här blir. Egna dill också. Jag ska få lite mer sås först. Ja. Hej Google! Tänd lamporna i vardagsrummet. Wow, grymt! Hoppas det smakar då. Väldigt avlämnat. Men det gör det, jag gillar det. Det blir så här. En annan grej som jag hoppade på förut idag, det var att göra en tiramisu. Och jag blev irriterad, det gick så jävla bra första gången jag gjorde det. Det blev perfekt då. Och nu misslyckades jag. Och det var ju lite, vad ska man säga, jag medvetet valde att inte vispa tillräckligt mycket. Jag ville ha det lite lösare. Den här smeten som man gör med äggula och socker och sen mascarponeosten då. Det blir lite för löst. Nu står de i kylen och får sätta sig lite där. Så jag har inte smakat på den ännu. Så jag kan inte säga tvärsäkert om det inte blir bra eller om det blir bra. Men jag blir lite irriterad på mig själv där. Och nu gjorde jag faktiskt som en följare sa att man kan ha limoncello. Och då så kollade jag lite, Carola hittade ett recept på nätet med limoncello. Då tog vi lite citronsaft och lite grejer också där då. Nu har jag preppat den delen som man doppar kexerna i. Och då har vi tagit en halv citron, en halv lime, 1 deciliter limoncello och en halv deciliter vatten jag har tagit där. Och så knappt en matsked florsocker.
Så det har vi testat. Vi har gjort 2 olika då. En original med så att säga amaretto och så en med limoncello. Så det ska bli spännande. Carola gillar inte tiramisu för att smaka kaffe. Men den här med limoncello är ingen kaffesmak på. Så det ska bli, hoppas den blir god i alla fall. Lite för lös, men det gör ju att det flyter ner ordentligt där i. Nu ska den sätta sig några timmar i kylen så får vi se. Ja, men alltså det här är något som jag tar med mig den här veckan. Det är pasta och ravioli då. Och så den här goda innanmätet med kräftstjärtar och lite grejer där. Och god sås till den. Och så tiramisu. Jag tänkte jag kanske kommer bli en jävel på tiramisu i framtiden. Och så ni alla goda följare, tack för att ni hänger med på tisdagstankar och förhoppningsvis på söndagar också. Och jag fortsätter lite försiktigt och påminna er som inte är prenumeranter att trycka gärna på prenumerationsknappen. Det hjälper våran kanal att bli lite större och synas lite mer. Jag tycker ju det är roligt med det här med YouTube-kanalen. Så ju fler följare vi har desto roligare blir det helt enkelt. Hypa gärna, kommentera framförallt, det är jätteviktigt. Och tumme upp. Kram på er, vi syns snart igen. Och så är det blommor. Carola har planterat jättemycket blommor alltså. Här kommer bli mera blommor. Mängder med blommor. Det börjar bli lite blommor här. Men... ja, spännande. Här blir det också blommor sen. Den är hur stor som helst den här. Jag vet inte vad den heter. Och i den här rabatten blir det också mängder med blommor. Här har redan kommit upp några. De här luktar ju jättegott. Vet jag inte heller vad de heter, men det vet ju Carola såklart. Här är det också. Det kommer också bli blommor. En liten rabatt som Carola fixade till med lite stenar och grejer. De här börjar faktiskt blomma ut nu. De har varit så jäkla lila. Otroligt färgstarka. Och här blir det också blommor. Mera blommor. Mängder med blommor. Här börjar det bli blommor redan. Eller redan. Det tar ett tag innan det växer ut. Sen har vi de här. Här har vi hur många som helst. Jag vet inte vad det är. Blommor vet jag att det är i alla fall. Sen får vi se vad det blir för blommor. Om det blir någonting. Här är ändå mer. Här är en massa sådana. Det är en som gillar blommor här.